Det är bättre att finna sådär. Nej, det här är mycket bättre. Det är svenskt, det är också bättre. Stekmalt. Men det är kallt här. Det är också lite bättre. Men det blev lite torrare här nu. Men det är en sak som är viktig i det här skedet då. No. Svettet. Det var precis den kommentaren som jag sa. Jag saltade, ja. Jo, jag fettade. Fett var det riktigt också. Kallt inte så mycket. Nej, inte så mycket men. Inte så lite men. Nu är det inte. Fett var nog riktigt också. Det är riktigt. Ger aroma. Har du kött krydda? Nej. Man måste få fram den naturliga köttmaten. Det är viktigt att skydda i början. Ja, ja.